svar på nästa. Ta det. 3, 2, 1, kör. Ja. Bromsa! Ah, nej, men du borde inte hinna kapp nu va? Klara hans färdiga. Kör! Den är ju inte brant, men den är lång. Så bara med. Klara, färdiga. Kör. Ja. Men vad fan! Jag hoppar igen. Jävla skit alltså. Hej hej.
kör. Okay. Är du redo? Yes. 3, 2, 1, kör! Kom igen nu, Hartel. Kom igen. Ladda. Sista biten. Tre, två, ett, kör. Mattias Svensson. Yay! På